I min förra video så pratade jag om hur det går till när celler delar sig, det som man på biologiska kallar för mitos. Men vi behöver ibland ha en reduktionsdelning, eller meios, och det är framför allt när det ska bildas könsceller. Och könsceller, ja, då handlar det nu om sex. Och jag ska Försöka säga lite grann, besvara frå frågan, vad är det för mening med sex? Eller egentligen, vad är det för mening med sexuell förökning? Jo, Anledningen till att många organismer förökar sig sexuellt, det är att de blandar gener med varandra. Och har man en dubbel genuppsättning som är omblandad, då är det en större chans för avkomman att den överlever. Har den bara en enkel, uppsättning, gen en enkel genuppsättning, då ett enda litet fel i den kan göra att organismen dör, individen dör helt och hållet. Men har man en Dubbeluppsättning gener, ja, då är det som att man har en säkerhetskopia, en backup, som kanske funkar om den ena varianten inte skulle funka. Så det är faktiskt den allra största anledningen till att många organismer förökar sig sexuellt. Och hur går den där blandningen till då? Jo, det har just att göra med meiosen och vad som händer i meiosen när celler delar sig och ska få hälften så många kromosomer. Så nu har det blivit dags för dig att ta lite anteckningar också. Vi skriver så här att antalet kromosomer måste halveras för att man ska kunna då föröka sig sexuellt. Och våra kroppsceller, i våra mänskliga kroppar, de är diploida. Och diploida, det betyder att de har en dubbel kromosomuppsättning. Man skriver ofta så här 2N. Och hos oss människor så är det förstås så här att vi har 46 kromosomer, det vill säga det är 23 par kromosomer. Dubbel kromosomuppsättning, 23 par kromosomer. När det då kommer till könsceller, som också kallas för gameter, så är de vad man kallar för haploida. Och det betyder då att de har en enkel kromosomuppsättning, vi kan skriva den bara en, så här på det här sättet. Och i våra mänskliga gameter, alltså spermier och äggceller, så är det då 23 kromosomer. Inte 23 par, utan 23 kromosomer. Så på något sätt så måste antalet kromosomer halveras, Då det säger vi att de reduceras. Och det är just när könscellerna bildas. Och hur det går till ska jag prata mer om just nu i meiosen. Då är det så här med meios, att man kan säga att den har två stycken delar, meios 1 och meios 2. Och i meios 1 så sker just den här omblandningen utav kromosomer och DNA. Och hur det går till kommer jag att gå in på i noggrann detalj alldeles strax. I meios 2, så småningom, så bildas själva de haploida cellerna som så småningom mognar ut till färdiga gameter. Färdiga könsceller, alltså. Spermier och äggceller. Så vi börjar med att titta på vad som händer i meios 1. Och meios 1 inleds med en interfas, precis som i mitosen så är det en interfas vi pratar om först. Och då får den förstås heta då ”interfas 1”, eftersom det är med oss ”ett” vi talar om nu. Då börjar vi med en diploid cell, som har en dubbelkromosomuppsättning 2N, på det här sättet. Och jag tycker att du ska ta och rita av det här också, och rita en liten cell här med Lite kromosomer, lite kromatin här inne i cellkärnan. Och just min cell här nu tänker jag mig att det är en väldigt enkel cell. Den har bara två stycken kromosompar, och de två kromosomparen har fått nummer ett och nummer två. Och så tänker jag mig på något vis här, jag har färgat dem olika. Vi kan säga att de blåa kromosomerna här, de kommer ursprungligen från mamman och de röda kommer ursprungligen från pappan. Det spelar ingen roll vilken som kommer från vilken individ, bara det att de kommer från olika föräldrar, de blåa och de röda kromosomerna. Det finns en pedagogisk poäng med det där så småningom. Nåväl, det som händer i interfas 1, ja vi har en liten centrosom här också, det ska du inte glömma bort att rita in i din bild här också. No, det som händer i interfas 1, det är att DNA-molekylerna och centrosomerna, de kopieras. Och jag ritar ut det här, för att vi ska hålla ordning på kromosomerna lite så har jag ju skrivit här 1 och, 1 och, 2, och 2 och eftersom DNA-molekylerna nu kopieras så kopierar jag siffrorna här också och så ritar jag dessutom in ännu mer här och vi har en centrosom till där uppe för de ska allihopa vara med i kopieringen här nu utav den här cellen eller i den här celldelningen. Så i interfas 1, alltså dna eller kromatinet och centrosomerna kopieras. Sen kommer vi in i profas 1. Då ser du här, jag har ritat också, du skriver i dina anteckningar och du ritar av den här, att kärnmembranet, det börjar lösas upp. Centrosomerna här, de vandrar mot varsin pol, varsin ända av cellen. Och DNAt, det kondenseras till det här som jag kallar för delningskromosomer. Alltså något, kromatinet, det packas ihop till den här typen av kromosomer som vi ser här. Sen sker det ytterligare en speciell grej som jag har försökt visa här. Att ja, Du skriver i dina anteckningar så här att homologa delningskromosomer, de kommer intill varandra. Och då kan något som kallas för överkorsningar ske. Och först och främst, homologa kromosomer, måste jag förklara lite vad det betyder. ”Homo” betyder samma, och ”logo” betyder skrift, alltså kromosomer som innehåller samma gener ligger intill varandra. Vi har ju en uppsättning kromosomer från mamman och en uppsättning kromosomer från pappan. Och de har samma gener i sig. Kromosom nummer två från pappan har samma gener som kromosom nummer två från mamman, och därför är de homologa. Så, och de homologa kromosomerna, de lägger sig intill varandra så här i profas 1. Och då kan alltså överkorsningar ske. Men vad är överkorsningar? Jo, överkorsningar, det är när kromosomerna, de byter DNA med varandra. Titta noga på de två översta kromosomerna här, så ska du se att de byter faktiskt DNA med varandra i min lilla animering här. Ser du att de har bytt de yttersta fragmenten där med varandra? Och det här är ett sätt som blandning av DNA, blandning av gener, sker på när könsceller, när gameter, ska bildas. Nåväl, när det här har hänt i provfas 1, så kommer vi in då i anafas 1. Och i anafas ett, då är det mer, äh, förlåt, metafas 1, ska det vara förstås, metafas. Och i metafasen, ja då är kärnmembranet helt och hållet upplöst, och delningskromosomerna här, de ligger i en metafasplatta, precis som i metafasen i mitosen. Och man säger så här att det har bildats en fullständig meiotisk kärnspole. Det vill säga, det ser ut på det här sättet inuti, inuti cellen som ska dela sig. Nu är den här cellen redo att gå in i anafas 1. Och i anafasen så dras här delningskromosomerna, hela delningskromosomerna dras mot varsin pol på det här sättet. Och nu sa jag ju så här att de blåa kromosomerna kom från en förälder och de röda kromosomerna kom från en annan förälder. Det är helt slumpmässigt vilka kromosomer som går till vilken pol. Så det här är ett sätt till som kromosomerna blandas på när gameter ska bildas. Delnings, för det första så har vi det här att det kan ske överkorsningar. Och för det andra så har vi att olika delningskromosomer går åt olika håll. helt och hållet slumpmässigt vilken kromosom som går åt vilket håll. Eh, nu tar jag och flyttar in den här bilden lite grann i mitten och sen kommer vi istället in i telofas 1. Och i telofas 1, ja då bildas två stycken nya celler. Men vi är ju långt ifrån klara. Antalet kromosomer ska ju halveras, och här har vi fortfarande celler som har dubbla kromosomuppsättningar, 1–1 och 2–2 här, och 2–2 och 1–1 där. Kromosomerna har blandats lite grann, men vi har inte fått celler som är haploida än. Det betyder att när vi nu går in alldeles strax i meios 2, så kommer antalet kromosomer att halveras. Vi ska titta på det. Efter telofasen, ja i telofasen så återbildas ibland eh, kärnmembranet här. Men ofta är det så att cellerna går direkt in i profas 2 och stannar inte kvar här efter telofasen utan det ska liksom bli färdiga gameter av dem. Så de går in i profas 2. Och om det fanns då ett kärnmembran så löses det upp igen. Och centrosomen, vi behöver ju två stycken som dupliceras igen, så här har vi kommit in i profas 2. Och så småningom kommer vi efter profas 2 in i metafas 2. Och i metafas 2, ja då har vi kärnmembranet helt och hållet upplöst. Fullständiga kärnspolar bildas här i båda de här två cellerna. Och ser du nu att de här proteintrådarna, de fäster till var sin systerkromatid i de här delningskromosomerna här också. Och nu kan systerkromatiderna dras iväg åt varsitt håll, åt varsin pol, i det som då kallas för anafas 2. Vi tittar på det. Här har vi det i anafas 2. Systerkromatiderna dras mot varsin pool. Och när de har gjort det tillräckligt länge så kommer vi in i telofas 2, den slutliga fasen i meios 2. Och då bildas fyra stycken haploida celler med en enkel kromosomuppsättning. Om vi tittar på de här fyra haploida cellerna som bildas, så ser du att de har faktiskt olika genuppsättning allihopa. Lite olika färg på kromosomerna här eftersom jag hade en mammakromosom och en pappa kromosom eller en mamma mammakromosomuppsättning och en pappakromosomuppsättning. Och dessutom har det skett en del överkorsningar här. Så i mitt fall här, eller alltid när gameter bildas, så bildas fyra stycken celler med enkel kromosomuppsättning, men olika kromosomuppsättningar i alla fyra gameterna. Och det är det som gör att syskon ser olika ut, om det inte är enäggstvillingar förstås. Alla syskon ser olika ut, men förstås lika också eftersom de har samma föräldrar. De här haploida cellerna, de mognar då så småningom till färdiga gameter. hos människan så är det spermier eller äggceller. Några anteckningar nu som jag tycker att du ska ta också, och det är just det här med meningen med sexuell förökning. Vi sammanfattar det här. Meningen med sexuell förökning, det är just att blanda gener. Och om man tittar evolutionärt, så är det så att när man blandar gener, så får avkomman en större chans att överleva. Men det är helt slumpmässigt här hur överkorsningar sker, och det vill jag att du ska lägga märke till också, att det är just i profas 1 som de här överkorsningarna sker. Och det är också helt slumpmässigt vilka delningskromosomer och systerkromatider som går till vilken gamet. Och det här, vilka delningskromosomer som går iväg till olika håll, det är i anafas 1. Och sen vilka systerkromatider som går till vilken gamet, det är i eh, anafas 2. Och tack vare det här så kan vi alltså få en väldans massa olika gameter, så att avkomman alltid ser annorlunda ut genetiskt sett än vad föräldrarna gör.